Boom, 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 boom. Hits the crossfire, glöm inte bort. Så left your 21 juli, vi kommer köra live på Stadsparken, en grym festival, och glöm inte bort att vi är även där på efterfesten bakom skivspelarna. Ready when you're ready now, take it little higher now. So left your word and party on. Ready when you're ready, oh!